En riktigt härlig dag får jag säga. En riktigt fantastisk dag i Falkenberg. Ah! Ja, så vad gör man en sån här solig dag i Falkenberg? Ja, man börjar sin dag i alla fall med att gå in mot stan i alla fall. Sen får vi se vad som händer där. Ingen vet, men det är jävligt fint väder alltså. Det är rakel som ni ser lite och det doftar en po. Ska klippa solen i kvart sen. Najan. Vad ligger... Vad ska ni göra för något? Vad ligger... Det ser ut så. Vad ligger Holmen Boulevard? Det är riktigt bra, nu ska vi någonstans. Så här ser en lördag ut, ni vet. I Falkenberg. Det är en vanlig dag då. En lördag. Jag visar Falkenberg Fibbe här. Ibbe kom från Lund. Ja. Igår. Ja, här är vår stora marknad. Vår stora marknad i Falkenberg. Captain Blackbird ska guida oss till hans, en av hans stora sjöar här i Halland. Så det ska bli fett. Kallt att filma med händer och kallt att gå ut och sånt. Men det är som sagt. Här har Ahmed snygga skor. Hallå Tomas! Du är Big Boss. Big Boss är det. Hallå, hallå. Det var länge sedan. Ja, det är bra, ja. Så vi är hemma hos Max pappa. Varmas alla susos. I alla fall susån. Det är ungefär 2-3 km längs kusten i Falkenberg. Jag vet inte, de skulle dit. Jag tänkte, jag hänger med. Och jag har med drönaren, så vi tar lite drone shots här, va? Riktigt najande. Alltså, kolla najande. Det är Sverige Thailand. Som är fördelen med att bo på en kust, tror jag. Det är det man alltid gör när man flyttar ifrån kusten. Det är att sakna... Man saknar den alltid faktiskt. Man saknar this coast. Förutom Max rygg, den är inte så härlig att se på. Nästa, det blir bra för YouTube, de kommer gilla det. Du, kallt i vattnet eller? En challenger kan vi ha. Första challenger på YouTube. Absolut, inte på folk. Captain Blackbird ska gå över. Captain Blackbird. Men jag är tillbaka. Jag är tillbaka på min kust. Falkenberg alltså. Det här kommer hänga nu ett tag. Ni kommer få se mycket filmer ifrån just här. Och nu sticker de med min drönare för jag hade velat ta drone shots. De är där uppe. Så här ser det ut i Falkenberg en solig dag. Men, ja, när det är typ mellan vintern och våren. Så. Vi är så här mellanläge. Ganska nice. Nyan TV är såklart på plats när det är Nyan. Ja, gött. Över, det är, vänta Max. Ahmed försöker guida folk hit. De är på andra sidan vattnet. Jävla problem alltså. Ramla! Ramla! Fan också. Kan inte du springa ner en gång? Nej. Nej. Jo, ser du inte rätt till höger? Det står wreck. Ja, det gör det fan. Jag som hittar knappt. Akta! Ge mig den. Backflip. Första bakåtvolten 2017. Kan gå åt helvete. Jävlar vad länge sedan det var. Jag ser honom nu. Han klipper snyggt. Nej, bara fan blir tvek nu. Man ska aldrig tveka. Nej, vi kör nu. Brorsan. Ska jag sätta den då? Sätt den. Boom. Nej, vänta, en till. Vänta. Följ kanalen bara. Tack så mycket, Ibbe. Right, vi ska runt den nu. Och så ska vi tillbaka till bilen. Det där är en fan delfin. Delfinsklätt. Varje. Jag har letat efter delfiner. Jag tror det är varje.
Max hittade någonting. Hur nosen där? Jag tror det är en varg, en räv menar jag. Hur många år tror du, Max? Tre ska du säga. Tre år alltså. Är de själv, eller är de så här utrotade eller vad säger vi här alltså? Ja, ska jag ha det den. Den är det va, eller hur? Ja. Ska du ringa Riksmuseet här? Ska du ha souvenir eller något sånt va? Hette åt den på väggen hemma. Fan, det är inte dåligt alltså. Men vad är det? Det är nu en räv. Alltså jag skulle kunna tro att det är en gris. Alltså vildsvin eller något sånt. Eller i och för sig, kolla. Det är nos liksom. Ja, det är sant. Ja, är det någon på YouTube som kan gissa på vad det är för skeletthuvud? Skriv gärna på kommentarerna. Skicka in, ring oss. Det här är ett stort fynd alltså. Ska vi vidare, Max? Ska vi ta vidare? Om bänken. Ja, sent 90. Sent 90. Skulle jag säga. Ahmed. Ganska skönt faktiskt. Alltså. Fin utsikt. Vad tror ni det kostade att göra den här tror ni? Den här? Ja. Minst 400 000 för kommunen. 400 000 för kommunen. Men kolla utsikten. Den röker ni igen. Vi följer bara med röken. Kolla. Nej. Jo, du bara går igen. Gå rakt fram alltså. Det är inte djupt alltså. Kolla, Lundaboen här kan inte ens ta sig över. Alltså du bara går liksom. Det här är djupt. Bara gå. Ja, det är ändå. Man märker ju att du är från betongen va. Okej, jag har halvordning på. Fan, jag börjar bli trött. Jag har inget vatten. Inget vatten, jag börjar få skoskav. Maten är slut. Maten är också slut. Man får inte falla på trötten. Det är inte saltvatten. Okej, jag har halvordning på. Fan, jag börjar bli trött. Jag har inget vatten. Inget vatten, jag börjar få skoskav. Maten är slut. Maten är också slut. Man får inte falla på trötten. Det är inte saltvatten för att torka man ut. Ja. Det är många som gör det. Ja, det. Tänk på det, barn. Drick inte saltvatten när ni är törstiga. Och inte sån klorvatten från klitterbordet heller. För det är mycket kiss i det. Det är inte många som vet om det, men nu vet ni. Tack vare Nyan TV. Folk. Ska vi hälsa på? Let's go! Vi följ kanalen gärna och dela gärna den. Tryck gärna tumme upp. Alltså det betyder väldigt mycket. Och alla ni som redan följer den här kanalen. Ni är fan bästa. Alltså jag lovar er. Det betyder mycket för mig. Det gör det. Ni förstår inte. I alla fall. Tack. Jag vet inte vad jag avslutar dagen här. Om jag kommer hem. Men vi får se. Det är det. Det var den förlorade vloggen faktiskt. Och som ni ser, jag har en fet stor skärm. Och där är min data. Så nu är den tillbaka. Och den här vloggen skulle upp i mars. Men datan försvann. Säger du polisen, det är ett underbart jobb att hitta tjuvarna. Tumme upp för poliserna. Så jag tänkte skitsamma och lägga upp den. Det spelar ingen roll om den är sen eller inte. Så jag tänkte ändå lagt ner tid på att redigera den så att jag får slänga upp den. Och ni märker kanske att jag är inne i ett... Inte inne i Nyan-kontoret. Det är för att det är fuktskador inne så jag kan inte vara där mer. Och ja, faktiskt. Jag var sjuk i typ 6 dagar. Alltså jag hade varit helt sönder var jag. Alltså jag hade inflammation. Alltså det var bara... Jag kunde inte andas typ. Jag höll på att dö. Ja, följ kanalen. Ha det bra, vi ses imorgon. Peace out!